utav vad jag för fram. Jörgen var glåsen, en man som var född vid Apelgrys. Han hade en stad i Kristianstad, det är från Volkers Krig. Hon var anställd bara på ett julkafé. Det var att giva världen till. Hon älskade Jörgen på många sätt. Den är för att giga det så väl.